Välkommen till Bandjournalen. Och där så har vi lite ovanligt, det är ganska tyst i den stora rockvärlden kring Kiss. Men det gör ingenting därför att det har varit så mycket drag på hemmaplan. Och vi ska reda ut frågetecken kring, höstens Kiss-event. Det är Maximteatern. Vi ska kolla på vilka som tar över micken hos oss i sommar. Och vi måste ju samtidigt sammanfatta den otroliga 1976 års veckan som vi både har lagt bakom oss och håller på att lägga bakom oss. Och så ska vi köra igång med Berns heta vax igen. Och det är bara att spänna fast sig, för nu åker vi. Och till att börja med så ska vi göra lite systemanalys. Det är nämligen som så här att Let Me Know-podden, alltså alla de avsnitt som vi gör inom Let Me Know, vi fyller 300 avsnitt, eller snarare, vi fyller fler än 300 avsnitt. För en vecka sedan, då ni tittade på Bandjournalen, det var avsnitt 300. Men nu är vi uppe i, är det 305 eller 309? Det får vi reda ut vid tillfälle. Men, och det beror ju till stora delar på att vissa veckor så smackar vi oss upp till 3 stycken poddar. Men vi tackar självklart alla er som tittar och som tittar igen och som hänger med på allt som vi gör. Men vi ska titta på vad som har varit och vad som händer. Och allra först så har det snackats väldigt mycket om Maximteatern och att de har gått i konkurs. Och många är oroliga för Kiss-eventet i höst. Vad händer med det? Och då ska vi reda ut att för det första så är det inte Glickman & Marks som har gått i konkurs. Tvärtom, de lever och frodas. Men stället som eventet skulle vara med Alex Bergdahl, Iron Maiden och lite annat, det blir inte av. Utan man kommer flytta eventet någon annanstans. Och Glickman & Marks håller på att hitta ett nytt ställe. Och vi rapporterar så fort som vi har någonting nytt med nya koordinater. Och sen är det som så, vi har ju en grej till här på sommaren på Let Me Know-podden. Och det är ju våra sommarpoddar. När vi under en månad tar semester och låter er kära tittare och lyssnare få ta över. Och ni har fria händer, göra egentligen vad som helst så länge som är Kiss-relaterat. Ni kan fortfarande höra av er om det är som så att ni har en bra idé till oss. Och det är inte svårt alls. Ni tar er telefon, ni spelar in er podd på en timme ungefär. Marco sen klipper ihop allt sammans och gör din fantastiska idé till en fantastisk podd. Men det som vi har åtminstone 5 stycken färdiga. Det är dels Christer Johansson, det är Tobias Wendeller, förlåt uttalet Tobias, det är Roger Nilsson och några till. Och det är alltid lika spännande som sagt att få höra era perspektiv. Och sen så ska vi prata om veckan som har varit. Det började ju nu i fredags den 28, det började i torsdags den 28 maj då Kiss firade 50-årsjubileum för spelningen på Gröna Lund. Och då var det ju som så att Kiss själva gick ut. Och dels så visade man upp en del fantastiska bilder som är ur Kiss privata arkiv. Ni som sen tittade på vår vad man kallar det för, jubileumspodd eller jätte-live-podd. Ni såg inte bara de bilderna utan även varifrån de togs på scenen. Alltså nörderiet var ju totalt. Men för er i alla fall som är Kiss Army-medlemmar, ni har ju fått se och ni har ju fått höra Kiss egen version på Stockholmsspelningen. Hur som helst i alla fall, vi började där med att låta er återigen få ta del av dem. Jag tror det är 5 olika poddar som vi har gjort tidigare. Där exempelvis musikern Nalle Paulsson och sen Kiss-fanet Anders Thin och några till. Ja, och så jag förstås.
har fått göra egna avsnitt som handlade om Stockholmsspelningen och dessutom spelningarna i Göteborg. Ja, hur som helst i alla fall. Sen på fredag morgon då släppte vi en överraskningspodd där jag och Marco hade blivit insläppta i Gröna Lunds allra heligaste. Där vi sprang dels på den stora scenen där Kiss hade spelat på och dels så sprang vi omkring både i loger och andra korridorer backstage. Och har ni inte sett det avsnittet, gör det. För det är mäktigt. Och sen då i fredagskväll så kom vi den totala systemöverbelastningen när vi hade nästan 4 timmars livepodd som avhandlade Göteborg, Stockholm och Lund. Och nördigheten där visade liksom inga som helst gränser. Vi analyserade vartenda litet kravallstaket, minsta lilla blomsterrabatt. Och där har ni några timmar att gå igenom. Och det är mycket bilder, det är film, det finns typ allt. Och sen så ska vi ta och titta i Bernts heta vax. Det har ju varit som så att jag har ju tidigare valt att bevaka enbart fysiska album. Men eftersom nivån av både album och fysiskt går ner hela tiden så tänkte jag att nu är det dags att göra om Bernts heta vax. Så att ni kommer att hitta det här i fortsättningen. Ni kommer att hitta digitala singlar, digitala EP-skivor, fysiska album. Ja, men är det musik, då kommer jag att bevaka det. Och det här är sånt som jag tycker om att lyssna på och som jag tror att även ni är väldigt förtjusta i. Och vi börjar ju med ett tungt fysiskt släpp och det är Erik Grönvall som har en ny platta ute. Den här gången så är det inga covers utan det här är nya låtar. Plattan heter Bad Ones. Och det här är inte hårdrock, märk väl, utan det här är hård rock. Det är ett rejält sväng, det är täta låtar och jävligt skönt vibe på den här. Plattan är snyggt producerad ska jag säga, utav Fredrik Tomander. Och Fredrik Tomander är ju den som driver en skivstudio som heter Palma Music Studio, självklart på Mallorca. Där mer eller mindre halva rockeriten har varit och spelat in plattor. Så att vi tycker att det är skönt att Grönvall är tillbaka och i toppform och extra plus för att det faktiskt är en fysisk platta. Nästa är Boys from Heaven och plattan heter The Wanderer. Och vi rör oss över sundet till Danmark. Det här är bandets 3:e LP. Och de levererar AOR. Hej Jörgen Holmstedt, jag ser dig nog. Så vi är så lena på nästan halkar. Och det låter nästan som giganterna från 80-talet. Alltså jag pratar om Journey, jag pratar om Foreigner. Men det är inte varje dag som man får högklassig dansk AOR. Det här är ett måste för de som gillar de här breda refrängerna. Och även den finns fysiskt. Paul McCartney, The Boys of Dungeon Lane, som är det är en skön och nostalgisk platta. Den står på sina egna ben och det är McCartney som gör tillbakablickar och reflekterar över sitt eget liv i backspegeln. Och det här är musikalisk magi enligt mig. Om vi går till de digitala låtarna så har vi en EP från Foreigner, hör och häpna. EPn heter Soul Doctor EP. Det är 3 helt färska låtar i sann Foreigner-anda. Och kören på EPn är mäktig. Vi hittar bland annat Robin Sander ifrån Cheap Trick som sjunger. Och sen går vi vidare till ytterligare en digital release och det är Billy F. Gibbons, den enda. Ja, är han enda? Nej. Det är han med skägget i ZZ Top. Och en låt som heter Brown Paper Bag. Även det här digitalt. Ett bluesigt röj. Och han har slagit ihop sig med country supersköna Keith Urban som gästsångare på den här. Så att
Och vi säger som så här, Gibbons patenterade knastriga gitarrton. Urbans röst är oväntat, men det är jävligt bra. Och sen så avslutar vi med Harpo. Jajamän, den Harpo som gjorde hits redan 1973 i form av Movie Star och Honolulu. Och samma Harpo som Hans Hartvig lade ner väldigt mycket tid på att lansera 73 och 74. Hur som helst, Con har varit igång sedan 73. Det här är hans 16:e album, det första albumet sedan 2021. Den här finns just nu bara digitalt. Men det är en otroligt poppig platta. Och jag hoppas så mycket på ett CD-släpp. Och förresten, en intressant grej med Movie Star är att Anne-Frid Lyngstad från ABBA körade på den. Men det här är pop och ni kommer att älska det här. Och det här, mina vänner, det här var allt för den här veckan. Och håll i blixtarna, vi syns snart igen i Världsjournalen.